Tja, välkommen till GTA Online. Idag hänger med och jag är taggad. Det vi ska då är att vi ska äntligen ta och köpa den här galna Tron Shutaharu Moshimaku. Vad heter den? Vi ska kolla vad den heter. På riktigt, den heter typ Shukaru, eller? Här, Shutaharu, Aka, hallå, Nagasaki Shutaharu. Jag är inte jättelångt bort ifrån. Vi ska köpa den här Aka. Den är cool, det är en lysande motorcykel. Åh, man får väldigt mycket färg. Oh my god, vad ska vi ta då? Grönt börjar med. Okej, okay, jag menar user force liksom. Den här är sådär, top speed på rätt många brickor. Acceleration på många brickor. Men de här brickorna är lite så här oregelbundna, det är så svårt att lita på dem. Det här är i alla fall den galnaste motorcykeln i spelet. Och den finns nu. Har vi råd med den? Har vi råd med den? Ja, men det har vi. Vi har 36 000 kvar. Ja, men nej, levererar du inte rätt ställe? Jag tror vi gjorde det. Bra grejer alltså. Vi kan gå ner och ta och sälja. Jag vet, vi kan sälja den här trucken kväll. Vi kan sälja en truck som har den här likadana. Vi ska köpa det här i alla fall då och pimpa till den i planen. Men förhoppningsvis så är den inte jättesvår att köra i free mode. Alltså vi körde ju den i... där får ni inte se där. Det där var hemliga grejer ni inte får se. Det kommer inte att se ut om det snart. Alltså. Vi har en hemlig gäst i garaget. Ni får inte se den hemliga gästen. Han är tillbaks. Det är allt jag säger. Alltså. Han är tillbaks. Vi ska sälja den här i alla fall. Den här mördartrucken, den är nice alltså, men vi använder inte den. Speciellt inte när man har en lysande motorcykel. Så då man bara, ska man ta en lysande motorcykel? Oh my lordy, jo! Den där var helt planare. Den där bilen, man stod där redo på att bli uppmagnad alltså. Jesus Christ, vad den bilen fick flyga. Nu plingar min telefon till. Okej, det var inget viktigt. Men så att anfalla motorcykeln, vi kört den i Deadline. Alltså jag älskar Deadline, det är så himla roligt. Och man är ju tvungen att köra första för att låsa upp den här galna. Alltså det är ju typ den sjukaste Tron-motorcykeln någonsin. I alla fall låsa upp den egentligen. Jag är taggad på att testa ifall den är lika nice i verkliga livet. Eller verkliga livet, verkliga GTA liksom som den är i det time trial deadline-läget. 120 papper får vi sen här. Ja, hej då på din gamla bettan. Kommer sakna dig. Den där bilden faktiskt riktigt nice, jag gillar den. Vad heter den? Rumpo? Rumpodumpo? Just det, Rumpodumpo, det är så det heter. Alltså, det får vi inte glömma bort. Det är viktigt att se landet rätt alltså. Ah, vår motorcykel, det där var det. Your new green Shutaharu. Alltså Shutaharu, man bara, det är typ bästa namn någonsin. Men på riktigt, alltså det här är ju liksom Shutaharu. Den är ju, det här är ju Saints Row alltså. På riktigt, GTA har ju gått och börjat gå mot Saints Row alltså. Jag säger inte att det är något dåligt, det kan funka. Så länge de inte går lika galna som de gjorde i borta på Volition. Alltså där spårar det liksom. Oh my god, herre. Vad konstigt den ser ut. Okej, jag är taggad, kommer den börja lisa såhär coolt här. Jag är taggad. Ja, oh, det gjorde det. Man såg typ ingen skillnad då. Jo, det gör man visst att skapa. Åh, jäklar. Kan den stegra? Åh, det kan den. Åh, den vanligt ut det här. För i Deadline såg det såhär jättekonstigt ut. Alltså bara, den låter typ såhär som en döende val. Alltså, jag är helt seriös. Det låter jättekonstigt. Så det är nice att det är vanligt ut det här. Även fast jag gillar den här döende valtutan lite. Åh, jäklar. Åh, jäklar. Det är samma hantering som i Deadline. Åh, kolla vad bra den här motorcykeln är. Åh, jäklar. Kolla på kurvorna. Det här är ju next level stuff. Åh, alltså man kan ju svänga så sjukt. Man behöver inte ens bromsa. Kan vi göra? Vågar jag? Åh, jäklar. Åh, man kan ju köra slalom som aldrig förr. Åh, okej, det var lite väl. Åh, jäklar. Hej då, motorcykeln. Vad var det där? Det sjukaste. Alltså, det här är på riktigt det bästa. Den motorcykeln är så in i helvete ful i grön. Men, alltså, den ser inte snygg ut nu, liksom. Kan inte vara helt där. Den är cool på natten, men liksom på dagen i de här färgerna så bara... Funkar inte. Oh my god, hej då motorcykeln. Men det här, den motorcykeln är så jävla, vad är det här för galna grejer? Och den finns i free mode och den kostar 2,5 miljoner typ. Men det är värt, känner jag redan. Jag vet inte hur snabb den är. Alltså vi har ju vår Hoko Moshimaku. Den kostar ju typ så 1 miljon om man tyckte det var dyrt för en motorcykel. Nu så är det här nya nivåer liksom. Men den är skitsnabb, den är ju på riktigt skitsnabb alltså. Men den här motorcykeln, alltså på riktigt, den är så himla härlig att köra. Den är, man behöver inte, man kan svänga så jäkla långt utan att det är så här, man litar inte på det. Det är någonting skumt med köra den, för man vet inte om man vågar lita på den att den kommer lyckas ta svängen, att den kunna lyckas ta kurvan, eller ifall man, för den kan på riktigt svänga så sjukt skarpt utan att alltså det är så helt galet vad snabbt den kan svänga. Det är så jäkla häftigt. Den är så cool, den känns så annorlunda där. Den känns verkligen jättemärklig. Här finns det, oh my lordy, fallskärm! Okej, okay. Vi gick back! Vi dog.
Det finns ett stunt, det är ju det där. Jag kommer ihåg jag gjorde för det GTA typ så här 2 år sedan. Ja, skit också. Vi får väl klättra upp. Så finns det ett stunt som är borta. Som är att man gör som vi gjorde. Man åker upp där. Vi tog en liten genvägs Rackaberg så där. Och det är vad man tycker. Den är där uppe. Härligt, vi får klättra. Det går att klättra så ingen fara. Men man tar någon liten sån här typ genvägskurva rackamackafjong. Kommer upp där och då är man uppe på det här taket här uppe alltså. Och från det taket så kan man hoppa upp till det taket där. Och det finns en swimmingpool där uppe som typ såhär tömd där framme. Ja, det är såhär tom swimmingpool. Jag kommer ihåg, jag brukade göra det förut, alltså när GTA kom. Jag brukade ta en sån här bil. Det fanns ju såhär, eller det här var på Nextgen gjorde jag mest alltså. Då finns ju såna här gulliga dubstars, såna här dubstar 2, de här bilar som typ inte, de finns typ inte, jag vet inte hur man kan ta på dem. De såhär guldiga bilar, man kunde hitta dem på gatorna. Och de kostade 25 000, det fanns, eller man sålde dem för 25 000. Så jag brukade ta en sån, jag hade ju såhär garage full liksom. Så jag brukade ta en sån, ladda den med såhär C4 och såhär, så att någon sätter det så sprängs skit. På riktigt, jag var hemskt, det var hemskt. Och sen så brukade jag ställa den nere. Alltså jag ställer mig ner, okej? Okay? Det här tar tid alltså, det här var ingen dålig grief alltså, det här var griefing på hög nivå. Och så ställer man den, lyckas vi? Kom igen. Nej, for all time, oh, ja, vi kom upp, okej, okay. Åh nej. Vi kom upp, men jag litar inte på det. Ja, ni såg i alla fall, det fanns en swimpool uppe. Då brukar jag stå där uppe genom att hoppa upp med min motorcykel. Har den här jäkla bilen stående såhär, den här gulliga dubstan, den brukar bara typ stå typ här. På riktigt. Då bara står jag där uppe så här. Jag bara står där uppe. Tittar ner på sniper, folk kommer fram och bara wow, det är en guldig bil, jag ska ta den och sälja den. Hoppar in i bilen, bilen sprängs. Och bara rullas någonting, alltså det var så jäkla kul, på riktigt. Jag har säkert några gamla sådana videos förut, alltså när jag började. Det här var liksom innan jag började med YouTube alltså. Nej, det här var för att jag hade gjort YouTube i ett halvår eller någonting. Då hade jag varit Next Gen-serie. Jo, det var det. Men det finns säkert något gammalt klipp alltså. Jag får leta upp det, vore kul. Alltså det är på riktigt så jäkla roligt. Det var så kul att bara, folk bara gick på det varenda gång liksom. Oh coolt, man kan ta bort dem här. Jag vet inte ifall, nej, jag gillar ändå att det är så här. Det är ju nice utan, men jag gillar ändå den här feelingen med den här galna headlights. Man kan få se någon lampa, men det känns ju som livet. Respray, jag vill ju se. Oh my god, vad fult! Vad hemskt, transmission, turbo. Wheels, okej, okay, kan med däcken? Jag är bara nyfiken på. Okej, okay, ja, men det här är inte jättemycket skillnad alltså, på det här. Vi kör bara på solidusen, eller bara med som standard men nu. Vilken inte annan färg? Tire design. Tire enhancements. Just det, vi måste custom wheels. Man kan inte göra jättemycket med det här alltså, men det behövs inte. Man. Åh, oh, vad coolt. Det här är häftigt. Jag känner dock, vill vi ha kvar? Varför färg vill vi ha liksom? Varför färg är vi ute efter? Jag vet inte, jag säger som typ vi testar vitt. Nej, vitt är inte jättesnyggt. Nej, svart är inte nice heller. Det här är nice, vad är det här för färg liksom? Någon typ såhär grön färg eller någonting. Vad ska man ha? Jag är jätteosäker på vad man ska ha. Och här är den här färgen som det här med. Okej. Okay. Så secondary color, det här är ute. Det här är som the magic happens alltså. Så vilken färg vill du ha på vår galna lysande motorcykel? Varför lysande färg vill du ha liksom? Det är det som är frågan. Det här verkar vara en mattgrön färg i alla fall, men sen med den här matt och galna lysande färgen på. Så vad för färg vill vi ha på vår Shotaro motorcykel i frågan? Vill vi ha typ rött? Vill vi ha vitt? Vill vi ha svart? Känns det lite tråkigt. Eller vill vi ha typ så här lila? Jag är osäker. Jag vet inte, vi har bläddrat igenom ingenting jättenice. Alltså ultrablå är soft liksom, så här crewfärgen typ, men gasoline green gillar jag. Jag gillar gasoline green. Det gör finnes än så länge tycker jag. Här typ den här. Vi har olivgrön matt färg här verkar som jag nu har sett. Jag har ju inte sett hur andra har pimpat sina såna heller. Jag har ju bara sett så här standard basic liksom som folk har. Ska vi köra på. Okej, okay, vi kör på gasoline green var det va? Eller? Nordical blue var också cool. Jag tror det. Eller galaxy blue var cool. Vi testar hur ser det här ut. Jag är bara nyfiken på hur det kommer se ut. Oh, det här var häftigt. Det här var häftigt. Nej, det var inte jättehäftigt för att veta det. Okej, så vi säger att vi har den här färgen. Vad har man som typ secondary, typ något sånt här eller? Det här var ju lite coolt, Harbor Blue. Vi testar, bara för att testa det, så vi ska kolla crewemblemet. Var sitter det? Det här var gulligt. Okej, vi kollar, hur ser det? Kommer det lysa utomhus? Ja, det gör det alltså. Det gör det! Vad coolt! Det här var inte jättetokigt för att vara helt ärlig. Det här var inte jättetokigt alltså. Det här funkar ändå. Men ni ser, det här är det mer som är så konstigt med motorcykel. Man kan på riktigt svänga så sjukt i så här runda cyklar utan att det är något problem. Den här motorcykeln kan vi ha för att vi kan på riktigt. Alltså man kollar på färgerna som du kan få fram. Det är coola färger alltså.
Hur ska... Guld? Guld? Ja, vi har gjort en guldig motorcykel för. Jag bangar inte på att göra det än, alltså. Jag är helt seriöst. Jag fick mycket hat för en guldig motorcykel förut. Hur skulle det se ut med en till guldig mot... Åh, jag klarar på att köpa krom där. En till guldig. Skulle den här guldfärgen lysa? Ja, det vore coolt. Tänk ifall den kromiga färgen lyser. Gör den det? Vi måste experimentera. Vi måste... Kommer kromfärgen lysa? Och sen så bara tar vi sen någon annan. Nej, nu är det en guldig. Varför är det en guldig? Nej, det är inte guldig. Jag vet inte vad som händer. Hur kommer det här se ut i frågan? Vi behöver testa sidan färg så vi kan testa med. Det här är krom alltså. På riktigt krom. Kromi-romi. Hur kommer det här se ut? Jag vet inte. Vi måste hitta någon färg som går ut och matchar med liksom. Osäkert vad. Jag menar det är krom. Det är inte fint. Jag vill veta ifall kromen lyser eller inte. Jag är på riktigt helt seriöst. Vi måste veta. Det här är liksom för science. Det är ingen snack om saken. Det här är liksom väldigt viktig information som behövs ta reda på. Vilken färg vi ska... Jag tänkte om lava orange eller inte. Lava red var det va? Hur ser den ut här då? 15 000 kostar. Vi gör inte jättemycket pengar som det verkar. Så att det är... Nej, kromen lyser inte. Okej, så det här krom var skittråkigt man gjort. Krom var... Det här ser ut som en boll, alltså sån här leksakskula man hade när man var liten, vet. Det ser ut som en sån. Kommer vi kappa lite snabbt? Alltså nu bara, kommer vi kapp Craven? Nej, det gör vi inte. Nej. Eller? Mannen? Han har en T20, han har en snabb bil alltså. Han har en riktigt snabb bil, får vi boosta då? Kommer vi kappa honom? Nej, det gör vi inte alltså. Det menar, vi ligger inte långt bakom. Nu behöver vi komma ikapp. Så det är kurvorna om något där vi kommer ikapp. Okej. Så att jag menar, motorcykeln har ju fortfarande alla fördelar med att den är motorcykel. Alltså vi får säga att man ska säga, tar den mot en bil liksom. Den alla fördelar, den är inte bra på segeln, det kan jag säga, den är inte jämfört med din button. Alltså ifall jag ska säga så här, ifall jag skulle ta ut en motorcykel på GTA, jag bara säger det står i garaget, jag har alla bilar i alla så här nice bilar, man har så här Fister, man har en Centaur, man har vad jag tycker så ha, och en motorcykel, man har Shotaro och en button liksom. Ifall jag ska välja någon av motorcyklarna att... Oh my god, där försvann vår shotar. Och välja någon av de här motorcyklarna att ta ut alltså. Jag är osäker på, snälla Anna Clark, kom sen ner. Jag är osäker på ifall jag skulle ta... Jag tror jag skulle ta Battin. Alltså jag är helt seriös, jag tror jag skulle ta Battin som kostar typ 17 000 över den här 2 miljoners motorcykeln. Jag är på riktigt helt fullt seriös alltså. Den där motorcykeln är cool. Och det som är coolt med den är att den lyser och den ser ut som den gör. Det lysande är mest coola, tycker jag i alla fall. Men den är snabb. Inte överdrivet snabb. Men framförallt så, den stegrar inte jättebra. Framförallt det alltså. Okej, nu har vi spenderat typ 40 000 på att se att den här färgen var skitfull med krom. Så att krom funkar inte, okej? Då får vi hitta något annat som funkar. Vilket typ lite coolt. Någonting som typ lyser nice, känner jag. Vi kommer givetvis ha någonting åt den här röda färgen så småningom också. Vi testar Gasling Green. Jag tycker Gasling Green var coolt. Det här ser ut som full motorcykelutmaning. Oh my god, det här är full motorcykelutmaning på hög nivå. Jäklar vad fult det var. Och så lyser det dessutom. Det här är lite coolt. Jag gillar lite bluish silver alltså. Den här, dark steel dock, känner jag mest. Dark steel är typ silver alltså. Carbon black då, graphite. Ser vi tar graphite och så står du på en pleasant på den här som är ice white. Det här var lite häftigt. Vi kollar alltså ut utomhus. Vi får se om vi försöker på den här färgen lite. Det här var ju inte helt tokigt alltså. Den gasoline green ser inte jätte... Den ser jättelysande. Den blir så... Det här var ju nice. Men det man får tänka på, den här färgen blir så mycket... Så här ser den här färgen ut normalt sett. Men på grund av att motorcykeln lyser så blir den mycket, mycket ljusare. Så det är värt att tänka på alltså. Men det här funkar ju. Men det här var ju coolt. Det här kör vi på. Det här tyckte jag. Vi kör på det här. Ja, men jag tror vi kör på det här. Vi kollar lite annan färg. Men annars så typ det här eller typ... Vad annars skulle vi göra liksom? Ifall vi inte skulle ha den här färgen, varför färg skulle vi ha som basfärg annars liksom? Det är det man undrar. Jag menar, vi kommer inte ha rosa eller gult direkt liksom. Typ något sånt här kanske, sea green. Vi skulle kunna testa sea green som lysande färg alltså. Eller så testar vi typ kör en sån här brushed aluminium. Kör på alu, det vore coolt. Oh my god, är det crewfärg? Bara kör bjoffblå rakt igenom. Okej, okay, men... Det behöver bli lite någonting. Ska vi testa sea green? Nej. Vi kör på casting green. Åh, midnight blue, vad cool. Åh, vi måste testa midnight blue. Jag är helt seriös, vi måste se seriös ut. Hur kommer midnight blue se ut alltså? Kommer det vara så coolt som jag tror? Eller är det här allt?
i det här. Ja, det här var ju världens besvikelse. Det här var ju så in i helvete tråkigt. Vad tråkigt, jag kunde inte hoppa ut eller någonting. Det är dyrt då, det är kul mot cykel för man kan experimentera så mycket mer. Men det blev inte jättenice. Den lyser inte alls upp så mycket tror jag att det skulle göra. Okej, okay, jag tror vi kör på det. Jag tycker om det här. Vi kör på det här och sen så tar vi bara typ såhär Gastly Green. Jag gillar Gastly Green då. Den blir väldigt ljus, men det är inte tokigt. Eller typ såhär lila då. Just typ såhär Midnight Purple blir också mörkt. Bright Purple också väldigt mörkt. Vitt var typ coolt. Nej, men jag tror på Gastly Green alltså. Jag tror på Gastly Green. Det känns som det är färgen för oss. 6 och 5. Nice. Bra grejer. Tar vi och sätter på... Tires, tar det här som en bulletproof tires var redan. Det var redan på. Tackar. Jag antar att de bara, ska vi köpa andra däck då? Vill vi ha det? Vad kostar Solidus? Kostar 10 pappa alltså. Inte, man ser ingen skillnad. Det enda som man köper det är för att man kan få custom tires på. Men vill man ens ha det i frågan? Kanske var lite coolt med så här vita disks, jag vet inte. Okej, okay, wheels, vill du ha på någon tires smoke? Cruisemark, det kan vara, det är coolt. Okej, okay, nice, jag tror vi är färdiga med vår galna Tron-motorcykel. Den är häftig, den är riktigt, den, jag kan inte, den är häftig. Den ser helt psykopatstörd ut, men den är cool. Alltså den är på riktigt avskolig. Åh, oh, jäklar, vi ska se när röken kommer in. Ja, inte jättemycket, men lite rök bara. Men den lyser ju på riktigt. Det är verkligen en lysande motorcykel. Det var någon som kommenterade på förra videon, eller flera. Jag bara, göteborgare, så många göteborgare som kommenterade så. Det avsnittet var så här lysande motorcykel, körde såhär deadline. Folk bara, det här var en riktigt lysande video. Man bara, oh my god Glenn. Det var roligt, jag kan inte göra för att det. Jag skrattade till lite där så. Tack till er som kommenterade, men det var ju bara, det var riktigt jäkla göteborgare moment. Alltså på riktigt göteborgare så att det skriker om alltså. Men gud vad den här motorcykeln är nice. Jag gillar den så sjukt mycket. Den är så cool. Åker flyga. Bad massfiskbullar. Jäklar, vi klarade det. Vad coolt det där var. Den här motorcykeln, ascool. Den matchar också lite med ljuset vi har. Men så att det är nog basfärger som passar bäst för motorcykeln tror jag. Alltså jag menar typ har man alltså, typ så här, köra starka klassiska färger. Inte mycket med typ så här kromfärger eller. Oh my lordy, vi är på väg till Bahamas. Ja, det är tutan. Det är vi som tutade. Vi kommer där. Oj, jag överlevde. Oj, hela friden. Vi lever. Kan vi stunta oss upp här? Det kunde vi definitivt inte. Vi överlevde det där. Jag ställer inga frågor för jag har inget svar på dem. Jag har ingen aning hur jag överlevde det. Alltså. Det där var galet. Det där var galet nice. Fan. Galet nice. Okej, kan vi hoppa över här? Kan vi ha Nagasaki shot? Toro failade. Men återhämtade sig. Den är snabb motorcykel, det är en riktigt snabb motorcykel, rolig motorcykel att köra också. Riktigt rolig, väldigt speciell alltså. Otippat att de skulle släppa den här till GTA för att vara helt ärlig. Men jag gillar, kolla på den, den är ju så cool alltså. Det går ju inte att säga något om det, den är skitcool. Den bara glider runt där på flygplatsen och bara lever livet. Den är verkligen lysande. Den är ju häftig alltså, den är riktigt häftig. Det här är ju thunder moment på det här alltså. Ja, det är en cool motorcykel. Det är en riktigt cool motorcykel. Sweden där är bara, tja Adam och säger hej. Trevligt alltså, tja till dem. Vi kör en motorcykel så jäkla snabbt just nu så vi inte har chans att svara. Men alltid trevligt med Krummer Dammar som hänger och lirar med oss. Alltså den är så jävla bra på svänga också, framförallt så jävla bra på svänga. Men det är grymt, det är jättenice avsnitt Danne. Jag är skitglad att vi har en motorcykel. Nästa avsnitt ska vi stå och köra lite mer med motorcykelkrut och uppgradera vår klubb lite. Åh, vi har en helikopter bakom oss. Åh, coolt att den bromsade den lät. Åh, Danne är också en. Hur ser han nu? Åh, han har kläder också! Åh, vi måste köpa kläder ju! Hans var Midnight Blue och sen crewfärgen ser ut som. Ja, det är smart att ha crewfärgen som blå. Det blir ännu starkare blå. Vi får väl ut efter det alltså. Den är ju cool. Kolla på det bara, helt galet. Häftigt, så jäkla coolt. Hur känner ni? Tack så jättemycket för att du avslutade. Nu får jag jättegärna trycka på like-knappen om det, så syns vi nästa dag. GTA Online.